Nu står jag på min resa och ska fara. Och Gud vet när jag kommer igen. Robert, vad kostar biljetten till Amerika? Ja, det går väl på en 200 riksdaler kan jag tänka. 200 riksdaler? Ja, men då går det ju inte. Har du inte pengar till resan då? Så mycket pengar får jag ju aldrig ihop. Ska... Ja, men vi måste hitta på något. Om vi hjälps åt kanske. Men landvägen! Robert, vi har ju glömt landvägen. Vi sålde våra fått brev från bror min igen. Ja. Och vet du vad han skriver? Nej. Jo, att i Chicago, där är folk så rika så att husen är byggda av marmor. Ja, men tänk dig det! Marmorsten! Ja, men förra gången så skrev han ju att husen var av guld. Ja, taken ja. Taken är av guld. I Amerika, vet du, där är guld lika vanligt som sten i Småland. Till och med gatorna är av guld. Men följ med mig dit, Sofia. Det blir ju som att komma till paradiset. Chicago, Chicago, det är en stad så stor. Där är så mycket hästar, där är så mycket kor. Och där är feta grisar och oxar som jag tror. Ja, alla sorters kreatur. Förlåt oss snälla, herr soldat. Men om det finns någon frihet här, så ställ ifrån dig ditt gevär och låt oss komma in, kamrat. Förbanna mig då, herr soldat. Se barnen som förgångna som ska möta mig, vill ställa den jag blir.